Jakob Wallenberg, varför har Investor bestämt sig att gå in som officiell partner i det svenska deltagandet i Shanghai? Vi tycker att det här är ett viktigt sätt att manifestera vår relation med Kina. Investor, familjen Wallenberg, har en lång relation med landet, med staden Shanghai. Sen är det också så att många av de företag som vi har ett betydande intresse i har en betydande verksamhet i Kina. Och vi vill vara med och stötta den förbindelsen och den möjlighet det ger för framtiden. Ja, nu är ju många välkända och många stora svenska företag med. Men vad skulle du vilja säga att det här betyder för små och medelstora företag? Jag tror att det är så här att Kina idag är den mest spännande tillväxtmarknaden i hela världen. I år 2009 så har vi en djup ekonomisk kris i världen. Alla företagare, alla letar efter möjligheter att kunna sälja sina varor och hitta nya marknader. Kina är ett av de få länderna, en av de få marknaderna som idag visar en möjlighet, en tillväxtmöjlighet. Detta är ytterligare ett skäl att vara engagerad. Ja, det kanske till och med så att ett svenskt deltagande här är viktigare än i någon annan tidigare världsutställning. Ja, det låter pretentiöst. Det låter pretentiöst, men det är angeläget. Det här är en möjlighet. Och framförallt så kanske det är så att är man inte med så missar man en viktig möjlighet. Nu talar vi alltså om affärer, om handel, om du ser till andra områden när det gäller de kinesisk-svenska relationerna. Vad kan en sån här världsutställning betyda? Jag tror att den är mycket viktigare än vad man kanske tänker på till att börja med. För kinesen så är det här med relationer, det är inte bara en fråga om att köpa och sälja varor. Det är också om att visa respekt för varandra, face, ansikte. Och då är det så att när kineserna och Shanghai bjuder in till världsutställning, då är det angeläget för dem att omvärlden visar stöd för dem, för kineserna, för Shanghaiborna i deras ambitioner genom att engagera sig, genom att vara med i världsutställningen. Annars skulle det kunna upplevas som någonting negativt, att man inte visar stöd. Och då förlorar man ansikte mot varandra. Har du några speciella förväntningar nu på Expo 2010? Ja, förväntningar. Kineserna är fantastiskt duktiga på såna här stora events. Det såg vi inte minst i olympiaden här. Jag tror att de kommer genomföra det här fantastiskt väl. Jag tror att det kommer generera ett otroligt intresse. Det kommer att ge möjligheter. Mina förväntningar ligger i just att det levereras väl, att det kommer att bli spännande och givande.